Adobe Express är en webbplats där du kan vara kreativ med bilder, text och mycket, mycket mer. När du ska använda Adobe Express för första gången behöver du registrera dig. Du kommer långt med ett gratiskonto, så det rekommenderar jag att du börjar med. Behöver du inspiration är det en bra idé att gå in och botanisera bland mallarna. Jag tar en titt på sociala medier och fyrkantigt Instagram-inlägg och väljer att jag vill bläddra bland de mallarna. På ett gratiskonto är det långt ifrån alla mallar som är tillgängliga. Du ser här i kanten att många är markerade med en liten krona och det är de som kräver ett betalt konto. Du kan ändå inspireras av mallarna och få idéer om vad du vill göra. Här hittar jag en utan krona. Då klickar jag på den och får upp den som mall. Och om nu detta är likt det jag vill ha så kan jag klicka på bilder och texter för att förändra dem och byta ut dem mot mina egna. Men jag tänkte visa hur du kommer igång med en helt egen design. Så jag trycker på tillbaka-pilen uppe vid loggan så jag kommer tillbaka till startsidan. För att göra en helt egen design klickar jag på plustecknet. Och här finns en massa färdiga storlekar att välja mellan och det finns en massa snabbåtgärder för att göra olika saker. Det går också att göra en helt egen storlek. Och om du ska göra en bild som är lämplig för att skriva ut så föreslår jag att du väljer antingen centimeter eller millimeter som mått. Så kan du sedan skriva in exakt vilken storlek du vill ha på den färdiga bilden. Jag ska göra en bild som ska vara online och då är det bättre att välja pixlar som mått. Och jag tänker göra den för canvas och då vet jag att 1000 är en väldigt bra bredd för canvas. Och höjden sätter jag ju helt enkelt så att den blir proportionell mot bredden så som jag vill ha det. Jag väljer 550 och så väljer jag att jag vill skapa en ny fil. Nu har jag en helt tom design och det är dags att börja fylla den. Och det gör jag via biblioteken i vänsterkanten. Jag vill börja med en bakgrund och de hittar jag under element och på fliken bakgrunder. Det finns ganska många bakgrunder som är gratis och jag hittar en jag gillar under natur. Och den anpassar sig automatiskt till min valda storlek. Nu vill jag ha en text, så jag klickar på textsymbolen och sen på lägg till text för att börja med att skriva in min text. Sen klickar jag utan för att avsluta redigeringen, men se till så att den fortfarande är markerad så får jag textverktyg till vänster och kan ändra utseendet på min text. Nu är det dags för lite bilder. De finns under media. Här finns en hel del bilder att botanisera bland, men jag tar och väljer en bild som jag har på min dator. Jag klickar på överför från enhet och letar upp bilden på min dator. En funktion jag verkligen gillar i Adobe Express är att den är väldigt bra på att ta bort bakgrunden från foton. Det kräver att fotografiet har ett tydligt motiv, men då går det ofta väldigt bra. Jag skulle vilja ha en teckning av en ko också. Men istället för att leta efter den tänker jag göra en AI-bild. Så jag väljer text till bildverktyget. Och så behöver jag välja ungefär vilken proportion jag vill ha på min genererade bild. Och sen skriver jag vad jag vill att bilden ska föreställa. Jag vill att det ska vara grafik. Och så klickar jag på generera. Och sen är det bara att vänta en stund. Det går att göra AI-bilder på ett gratiskonto, men du får ett begränsat antal per månad. Nu har jag fått 4 förslag och jag klickar på den som jag gillar mest, och det är denna. Och sen stänger jag genereraren. Och även här går du att välja att ta bort bakgrunden. Och så lägger jag bara min förvånade ko där jag vill ha den. Nu är jag nöjd. Allting jag har gjort har sparats automatiskt och jag kan hitta alla tidigare bilder jag gjort genom att klicka på knappen Dina saker. Men om jag nu vill använda den här bilden utanför Adobe Express så måste jag ladda ner den. Det gör jag via knappen Hämta i ovankanten. Här finns 3 olika val på format jag kan hämta i, men i nästan alla fall så är det PNG som är det bästa för bilder. Så jag väljer det och så klickar jag på hämta så får jag ladda hem bilden till min dator.